21 cm kanon modell 42. Med den skjuter man i huvudsak mot sjömål, större sådana. Man kan även skjuta landmål med den. Pjäsen den är i körläge, så är det, utgörs den utav tre stycken enheter, ett bäddningsfordon, lavettfordon och eldrörsfordon. Vikterna på de här enheterna var för sig i körläge, det är cirka 17 ton. Varje enkelt hjulställ när det är borttaget väger 2,5 ton. Enbart eldröret utan sin, när eldrörsvagnen inte är medräknat, väger cirka 11 ton. Det här väger 100 kg någonting, typ det. Den bär vi också bakom där borta, va? Den kommer också till användning när vi i luft med benen ska montera eldrör. Grupperingstiden för pjäsen det ligger under exercis och på en gjuten och förberedd ställning. Så kan man komma ner i tider på 2-3 timmar, lyckliga förhållanden. En fältmässig pjäsställning där grävning och grop ingår och terrängen är kanske i många fall ogynnsam, kan det ta i snitt 8-12 timmar. Rena uppbyggnaden av kanonen, som i princip tillgår så att man tar fram bäddningsfordonet och rullar den över gropen, lyfter upp den på 4 domkrafter, tar bort hjulställen, sänker ner bädden på sin plats. Därom! Mycket därom! Mycket därom! Och där så kommer det snart att härja till lite i repen. Håll in lite därom! Och tillbaka igen! Ännu mer! Ännu mer! Tog jag! Ännu mer! Lite därom! Ännu mer! Tog jag! Kan ni
sänka i egen takt till ni märker att domkrafterna är fria. Han står på båten. Kör man upp nästa pjäsdel som är lavetten uppe på bädden, lyfter upp den på domkrafter, tar bort hjulställen och sänker ner den och bultar fast den till bädden. Kan ni rätta lite, tror jag. Lite däråt. Där, håll den så. Rätta. Lägg av ett och baka på den sidan. Snören behöver ni inte lossa, bara slita av det där provisoriet. Bara slita i skiten. Stången lite däråt. Där är bra. Håll sträck nu. Se vad ni sätter fötterna med. Ja, håll den där. Lite däråt. Lite till. Lite till. Där är bra. Sakta. Det är inte så jävla tungt heller. Kan vi ta åt dig med ett kallt boj? Hej! Hej! Ni som är där uppe, nu får ni räkna med att det kommer att bli ett jävla slag i stången där så ni håller i rejält. Och sen nere nu. Det är inte farligt. Tacka ner nu med det. För helvete det. Ja, ja. Kan ni lägga ner den där? Det var det momentet. Jo, den lägger den bara. Bemanna domkrafterna igen. Säng! Säng! Det är min efter. Säng! Säng! Och sista momentet är då elröret som körs upp
på körbrygge vinschas in i manteln på lavetten. Och det är väl som jag har upplevt det många gånger den besvärliga delen vid montering. Den är tillverkad i Tjeckoslovakien i Pilsen på Skådaverken. Och den kom till början på 40-talet under andra världskriget. Den kom i slutet på 1942. Det var en handelsvara där vi behövde vapen och tyskarna behövde malm. Och detta var alltså en dellikvid där istället för pengar. Det var summa 9 kanoner som kom hit. Och det gjordes krigsorganisatoriskt 3 stycken trepjäsbatterier. De gick då in i de 15 centimeters KA-bataljonerna för att förstärka dem. Och där hade vi då ett stabsbatteri, 2 15 centimeters och ett 21 centimeters batteri. Den organisationen stod sig fram till slutet på 60, början på 70-talet. Utbildningen den skedde i början på KA4 i Göteborg och startade upp i början på 43. Hey!